AIK och Djurgården, vilka är starkast? Vi körde en tävling för några dagar sedan när Djurgården vann stort. Men många tyckte tävlingen var orättvis eftersom det var två videos, speciellt förlorarna AIK. Så den här gången blir det bara en video. Det laget som är mest likes och kommenterar mest gånger tar hem vinsten. Glöm inte att skicka videon till dina vänner som är på ditt lag.